Hej, jag heter Sebastian Palmqvist, är neurolog och jobbar halvtid som överläkare på minnesmottagningen vid Skånes universitetssjukhus, och andra halvan jobbar jag som docent vid Lunds universitet och enheten för klinisk minnesforskning. Och idag tänkte jag berätta lite grann om hur man skulle kunna bromsa Alzheimer. Originaltiteln var faktiskt bromsa Alzheimer i framtiden, men på ett sätt så är vi nästan där nu faktiskt sedan ett par månader tillbaka. Så att, jag håller kvar vid bara titeln hur kan man bromsa Alzheimer. Principiellt så finns det två olika tillvägagångssätt. Det ena sättet är där vi har kommit längst är att arbeta med antikroppsbehandling mot nyckelmekanismer vid Alzheimer. Och som ni har hört på de tidigare presentationerna så är det som främst orsakar Alzheimer en upplagring av ämnet beta-amyloid som aggregerar till större och större strukturer, oligomerer, fibriller och slutligen stora beta-amyloidplack. Och behandlingen jag kommer att berätta om idag riktar sig alltså mot det här som sen startar igång sjukdomen. Det andra principiellt helt olika sättet det är istället att jobba med olika frisk- och riskfaktorer för minnessvikt inkluderande Alzheimers sjukdom. Och för att förstå hur de här två olika tillvägagångssätten fungerar tänkte jag presentera er för den här bilden som försöker schematiskt och visa hjärnans reservkapacitet. När vi föds så har vi ett outvecklat organ som successivt växer till sig, och någon gång i 20-25 års åldern så är hjärnan färdigutvecklad och har som mest reserver. Och sen successivt genom livet så minskar reserverna. Och det fungerar på så sätt att ett givet trauma eller skada mot hjärnan vid 75 års ålder, när man har lägre reserver, är sannolikare att det leder till en kognitiv svikt eller en kognitiv sjukdom jämfört med om man får samma skada vid till exempel 20 eller 25 års åldern. Och vad händer då vid en kognitiv sjukdom som till exempel Alzheimer? Ja, på grund av att man då har de här reserverna i hjärnan så är det inte så att vid de första sjukdomsansamlingarna att det ger en minnessvikt, utan det är en process som pågår under väldigt lång tid i hjärnan. Och den här processen då, upplagringen av beta-amyloid, kan man angripa vid olika tidpunkter i den här sjukdomen som varar under kanske 20-30 års tid. Antingen så kan man försöka och rensa bort redan innan sjukdomen har uppstått när man bara ser de första tänkbara små tecknena till detta. Eller när man manifest ser att nu finns det en tydlig mängd upplagring av beta-amyloid i hjärnan, men man har fortfarande inte fått några minnessviktsymptom, alltså reserverna står emot och hjärnan har inga problem att klara av den här patologin. Eller så som studierna är gjorda som jag presenterar idag, så angriper man den när sjukdomen har funnits så länge i hjärnan att man inte längre kan stå emot skadorna och man börjar svikta till exempel i minnet. Och tanken med de här behandlingarna är kanske inte att man ska bota, men att man ska bromsa upp den här skadekurvan man ser vid Alzheimer så att man kan stå emot sjukdomen längre. Vid de andra, när man angriper frisk- och riskfaktorer, så gör man egentligen inte någonting åt själva Alzheimer-sjukdomen i hjärnan, utan snarare att man förbättrar sina reserver och därmed kan stå emot sjukdomen på ett bättre sätt. Men om vi går över då till kommande behandlingar, antikroppsbehandlingar mot beta-amyloidupplagring, så är det här läkemedlet som det har stått mest om i tidningarna det här året, aducanumab eller läkemedelsnamnet Aduhelm som det också heter. Här schematiskt så ser ni 4 olika personer där det har gjorts en amyloid PET-undersökning, och när det lyser upp rött i hjärnan så betyder det att det finns stora mängder av det här ämnet beta-amyloid. Och före behandling så hade alla individer en kraftigt ökad mängd, men efter behandlingen var avklarad så såg man att de som bara fick en placebo, alltså ingen riktig behandling, hade lika mycket av det här Alzheimer-förändringarna i hjärnan, men de som fick faktiskt aktiv behandling fick minskad mängd och rensade bort i princip det mesta av beta-amyloidupplagringen. Och ju högre dosen var, desto mer rensades bort från hjärnan.
Och den här behandlingen är nu faktiskt sedan ett par månader tillbaks godkänd för användning av att bromsa upp Alzheimers sjukdom i USA. Den är testad på individer som har rätt så lindriga besvär men ändå mätbara besvär med minnet eller andra tankefunktioner. Och vi väntar besked i Europa förhoppningsvis inom ett par månader ifall den här bromsmedicinen kommer att bli godkänd här. Men det är ingen billig medicin. Den kostar i nuläget mer än 500 000 om året att stå på en sån här behandling. Så vi får se om det här verkligen kommer att godkännas när man väger kostnad mot nytta. Och inga av behandlingarna som jag presenterar här är någon enkel tablett, utan det här är infusionsbehandlingar, alltså dropp som ges olika frekvent, antingen varannan vecka eller var fjärde vecka. Och det kommer att krävas en del uppföljning vad det gäller det här, för att när man aktiverar igång immunförsvaret, vilket är det som händer när antikropparna binder in till beta-amyloid, så får man mer eller mindre inflammation i hjärnan som man behöver följa. Oftast ger den inga besvär, men kan ibland ge huvudvärk och till och med övergående förvirring. Problemet med aducanumab, varför det har skrivits så mycket om den, är att det är lite oklart hur effektiv den är när man bromsar upp sjukdomen i det här skedet. En studie har visat att det faktiskt sker en uppbromsning även av minnesförsämring, medan den andra inte visar någon tydlig effekt. Möjligen fanns den hos de som hade hög dos under lång tid. Den andra behandlingen som är lite liknande, också en antikroppsbehandling mot beta-amyloid, schematiskt visas här med 3 personer överst i bild och deras hjärna sedd från sidan, där rött betyder stor upplagring av beta-amyloid, där man ser att bortforslingen av beta-amyloid kan ske olika snabbt. I vissa fall hos en person så var allt borta redan inom 24 veckor. Hos någon annan så var det först efter något år som man hade lyckats rensa upp allt. Och när man inte får aktiv behandling så bara byggs det på mer och mer. Och det verkar ge en viss klinisk effekt av detta, ungefär en 30-40% förbättring jämfört med ingen behandling alls, som de här 2 graferna visar, där placebo då är ingen behandling, men donanemab, läkemedlet, de personerna tenderar att inte bli sämre i samma utsträckning, men dock så försämras de, så det är inget som bromsar upp sjukdomen helt och hållet. Men den här kommer bli spännande att följa, och inom ungefär 2 år så vet vi ifall också den här kommer att vara godkänd. Den sista tredje som jag tänkte nämna av de 3 mest lovande behandlingarna är en svenskutvecklad med professor Lars Landfelt i frontlinjen från Uppsala, lecanemab, som också kraftigt minskar beta-amyloidupplagringen. Och här hävdar man i alla fall från deras håll att den kan vara effektivare för att den attackerar tidiga ihopklumpningsformer av beta-amyloid istället för till exempel donanemab som ger sig på placken som kommer senare i sjukdomsförloppet. Och även här så ser man ungefär bara hälften så stor försämring över tid jämfört med icke-behandlade. Men även här är det också så att trots behandling så blir man ändå sämre, men inte i samma takt. Och här får vi besked om det här blir godkänt om ungefär 3 år framåt. Så för att sammanfatta så finns det flera behandlingar nu som kan rensa bort beta-amyloid inom 1 till 1,5 år när man behandlar dem. Och det bromsar också upp andra mekanismer som kommer senare vid sjukdomen. Men tyvärr verkar den inte ha jättestor effekt på just tankefunktionen. Det finns flera frågetecken kring detta, men en anledning kan vara att det är just här i slutskedet som man har försökt börja bromsa upp den. Och kanske bör man försöka vid tidigare tidpunkter i sjukdomen redan innan man får symptom. Och här görs det studier i nuläget som ska bli spännande att följa. Så ett framtida scenario skulle kunna vara ifall vi får en sån här behandling, och det är många som söker vårdcentraler för oro kring om det kan vara det och om man ska sättas in på en bromsande behandling. Att vi behöver hjälp med den diagnostik som professor Oskar Hansson har gått igenom, där man kanske tittar på nya blodprover och nya minnestester för att försöka se de som har en ökad risk för Alzheimer redan på vårdcentralen, där vi på minnesmottagningar kan verifiera den med amyloid-PET eller lumbalpunktion och analysera ryggvätska, bedöma om man kan påbörja behandlingen
Och sedan så kommer man i så fall att gå på mottagningsbesök, kanske då varannan vecka eller var fjärde vecka, och följa behandlingen med magnetkameraundersökningar så man inte får biverkningar, amyloid-PET för att se att man rensar bort placket, och kanske kan man avsluta behandlingen när allt är bortrensat. Det var den första delen. Den andra delen vad det gäller påverkan på Alzheimer och annan orsak till minnessvikt är då att jobba med olika risk- och friskfaktorer. Och bland friskfaktorer så har vi att ha en hög utbildning, vilket ger en hög motståndskraft. Att hålla sig fysiskt aktiv på olika sätt gör att man står emot det bättre. Mental aktivitet, och inte bara mental aktivitet vad det gäller sudoku och korsord och liknande, utan även sociala kontakter och hålla sig att träffa andra personer och så vidare. Kanske kan små mängder av alkohol ha positiv effekt, men ni kommer också se det som en riskfaktor, för blir det för mycket så leder det istället till en kognitiv svikt. Det finns också många studier kring att man kanske ska fokusera på medelhavskost och annan näringsriktig kost, men de är lite osäkra ifall det faktiskt finns ett orsakssamband i detta eller inte. Vad det gäller riskfaktorer så den största kan vi inte göra så mycket åt. Ökad ålder leder till en kraftigt ökad risk för att drabbas av Alzheimer och andra kognitiva sjukdomar. Man kan också ha ärvt vissa typer av gener, där en gen som heter ApoE och en variant som heter E4 leder till en 3 gånger ökad risk för Alzheimer. Och den har ungefär var 5:e person i Sverige. Och det kan vi inte heller göra så mycket åt. Men annars att jobba med vår kärlhälsa, både vad det gäller hjärta och andra kärl. Att reglera sitt blodtryck så det inte är för högt. Har man diabetes ska den skötas väl. Man ska försöka att inte ha någon övervikt, för det är också en riskfaktor. Sluta röka om man röker. Hörselproblem har visat sig kunna vara kopplat till en ökad risk för kognitiv svikt. Där orsakssambandet är lite osäkert, men har man hörselproblem ska man använda hörapparat. Alkohol, och framförallt i mängder över 21 enheter per vecka. Luftföroreningar har också kunnat visa sig vara riskfaktorer. Likaså depression och stress. Sömnstörningar, där vissa studier faktiskt pekar på att det kan ha en orsak vad det gäller upplagring av beta-amyloid, men det är inte säkerställt. Och även bristande munhälsa, där man tror att det är inflammationen som finns nära hjärnan som kan spela roll. Och slutligen att inte utsätta hjärnan för olika hjärnskador som ju då tullar på de här reserverna. Och sammantaget faktiskt, om man fokuserar på de här frisk- och riskfaktorerna, så kan man påverka 40%, alltså nästan hälften av risken att insjukna i Alzheimer eller annan kognitiv sjukdom. Och om vi bara kan stå emot de här förändringarna i hjärnan på ett bättre sätt ihop med läkemedelsbehandling och frisk- och riskfaktorer. Om man skulle kunna skjuta på förloppet 5 år framåt i tiden att drabbas av kognitiv sjukdom eller demens, så skulle man halvera insjuknandefallen. Och skulle vi kunna skjuta det uppåt 10 år så skulle 95% av alla fall försvinna. Det var min sammanfattning vad det gäller hur vi ska kunna bromsa eller motverka Alzheimers sjukdom.